Hej på er, jag hoppas att ni har sett nu våra tidigare episoder på Amazonen där vi hämtar den och där vi tvättar den. Nu är det dags för polering, kanske det roligaste steget. Men som ni kommer märka i den här episoden så går det inte riktigt som det är tänkt. Men bra blir det i alla fall, även om det kanske tar lite längre tid och är lite mer jobb än vad vi hade tänkt oss. Så häng med nu, jag tror att ni kommer gilla det här. Hej hörni, äntligen så ska vi sätta igång och polera den här. Och jag har ju som sedvanligt fuskat lite grann för att konstatera att det kommer bli skitbra, som det alltid blir. Vi kan väl prata lite om gamla lackar. Den här är som sagt, det som stör mig eller oroar mig lite grann, det är att framskärmarna är omlackade. Huven är också omlackad, men den tror jag den är målad i ett annat tillfälle, så den ser bättre ut. Men det här ser väldigt, om du tittar här. Det här ser ut som att det inte har täckt alls. Eller ja, du ser. Det där är ju svårt att göra så mycket åt, tyvärr. Så i värsta fall så kanske man får måla om, men det hoppas jag vi slipper. Men allt det här då, det här är ju superfint. Det är ju liksom det är lite så här stenskott med lite rost i som är kvar fortfarande efter tvätten, men det är ju, går att polera bort. Kommer se hur bra ut som helst. Eller polera bort. Vi får bort rostfärgen. Så kanske vi lägger i en liten prick där sen. Men det man ska tänka på, oxid, det är ju färg som förintas kan man säga, eller oxiderar. Och det gör ju att du får ett matt lager ovanpå. När du får bort det lagret, då är det ju färg som har försvunnit. Så ju mer den oxideras, desto tunnare blir ju färgen. Så man får vara lite försiktig, ha lite fingertoppskänsla. Men oftast går det att göra mycket mer än man tror i alla fall. Och i det här fallet så vi visar nu hur vi gör och hur fort det går. För det kommer gå undan att få en blank yta. Sen innan varenda vrå och skavank är blank och fin så kommer det dröja ganska många timmar. Men vi kör igång. Alltså det här är ju riktigt snyggt. Fatta vilken, istället för någon gjuten plastplopp som det är på din Merca. Nu klipper vi 20 timmar senare så har jag fått löst de här. Du vet att det är äkta guld. Det är som stark varg och Volvo Amazon så är det real gold. Det här tar de ju. Stannar och parkerar den här i Stockholm, då är den borta på en gång. Är det så? Så är det. Ja. Det förstår man ju. Ja, men nu kör vi bara för att demonstrera Heavy Wool, Heavy Cut. Precis som 95% av alla andra bilar vi polerar. Det går ju lite mer polermedel när man kör bort oxid. Det går torrare. Vi kan ju visa bara för att visa hur fort vi får bort det första lagret. Så kör jag bara jättelite nu, så torkar jag av som ni ser. Så fort går det och få bort, alltså få till liksom det första. Sen så när du ska ha, men alltså det är otroligt vad det ringer idag. För att få upp en riktigt fin finish på det här, då kan du kanske, om du filmar här, den är i alla fall blank. Så där fort går det att lösa oxid. Nu ska vi bara ha upp en finish som är jämn och fin över hela och få bort lite repor också. Oxiden äter ju i sig lite repor också. Alltså när lacken förintas så tas ju de där tvättreporna bort till viss del. Men jag kör på lite grann här nu så får vi se riktigt resultat. Niklas skulle starta upp den här i söndags. Just och så det. Nick höll på att blåsa soppaledningar och grejer. Och så tog vi lös den här och så blåste vi tanken. Och sen så återställde Niklas det han tog isär. Och så satte han slangen här på gasspjälsaxeln. Och så stod vi och tugga. Och det tände inte. Så jag bara, vi har nog fan ingen gnista. Och så gick jag hit och så tittade jag och så tänkte jag så här, vad fan är det för jävla nippel då? Så... Ja, det var genant. Det var riktigt kränk alltså. Det var, men jag får ju... Han hotade mig faktiskt om jag skulle nämna det för någon sa han. Du kommer aldrig sätta din fot här igen. Med att... Vart rann den där soppan då? Nej, det är stopp. Ja. Det är stopp där. Ja. Så det kommer ju ingenting. Ja, och droppade det inte på någonting så att det kunde börja brinna? Nej, men det var ju senare. Och det återstår att se. Eller det... Nej, jag har inte kollat. Eller det finns ju att köpa både nyförgasare och packningssats och allting. Det är den här i sådana fall. Ja. Jo, men det var det jag tänkte också. Men sen så kände jag, det såg ut som att det droppade. Ja, men det är ju härifrån. Alltså, nej, men det är ju som en tappen. Ja, men typ. Det ser ju så alldeles fuktigt ut där nere också. Men den där ska ju tas isär. Den här ska plockas bort och målas upp. Så att det finns tid.
Nu har vi tagit bort de här. Efter inte så mycket om och men det var lite om och men i alla fall. Så blir det. Ja, där är ett steg. Heavy cut. Jag försöker inte få ner som färger. Men som ni ser så det gick ganska väldigt snabbt att bli av med den här värsta oxidlagret. Nu ska jag köra av hela, sen ska jag jobba bort lite yta och få liksom bort lite repor och skavanker där också. Men ni ser skillnaden. Det är ju enkelt, det kommer bli jättefint. Helhetsintrycket. Skulle jag liksom om jag skulle haft kvar den här bilen, vilket jag inte kommer ha någon längre stund. Men då hade jag kört, jag hade inte lackat om. Alltså det är inte perfekt yta där, det är ganska mycket stenskottskavanker, men det är så fint så att det är inte värt att lacka om för den. Det har en skitfin patina kan man säga. Det kommer bli nice. Ja, men nästa utmaning kan man säga som vi har, det är som sagt den här skärmen. Jag tror att det här kommer stämma ganska bra överens när vi har polerat på två. Men jag är inte helt säker, så det återstår att se. Och sen så ska vi mäta in så vi kan sätta dit listorna till framskärmarna också. Det är mycket important. Det skämmer ju den här bilen jättemycket. Men då gör vi så här, då kör vi lite grann här så får vi se vad som händer. Och om du tittar här Robin, och jag vågar inte säga om det här är oxid i botten av struktur eller om det är väldigt, väldigt tungt. Nej, det kommer vi alldeles snart få reda på. Går jag igenom på en gång så är det ju tunt. Blir det snyggt, då är det inte det. Då är det någonting annat. Men färgen blir i alla fall bättre överensstämmande. Nu skiljer det inte så mycket. Men som sagt, den här färgen är ju riktigt, riktigt tunn. Det är ju ingenting, vi kan inte räkna med att den ens är kvar. Men alltså det är ju bättre. Det stämmer överens mycket bättre i alla fall. Men den här är väldigt välklistrad märkte jag när den var där. Men de här, precis som Volvos 240-lister, sitter i små fina fyndiga clips. Så man kan bara så här. Så. Och de här clipsen är typ ser ut som att de är gjord för hand ungefär. Det är lite nice. Det går jättebra. Ni ser kanske 50-50 skillnaden fast den är lite ojämn här. Väldigt bra. Väldigt lätt. Så nu är det bara panga på. Så vi kör. Vi kan köra på bakluckan 50-50. Stånga på och som sagt hela bilen med heavy cut, heavy wool först. Sen så får vi se, men jag skulle nästan gissa på att vi kommer köra polishing sealant och sen så hybrid på slutet. Sen så får vi se om jag kastar ut de här framskärmarna eller om jag får till dem något sån här. Men det är ju ingen färg på dem så det är svårt. Det var en snubbe som skrev faktiskt nu när vi började lägga upp. Han polerade och fick det inte helt repfritt hur mycket han än polerade. Och det är ofta så på de här lackerna att de krackelerar. Det kan vi säkert se även här. Och nu har jag polerat så här lite här. Men det är mycket. Det är en stor risk att de här, jag vågar inte svara på hur det ser ut här, men att det är sprickor i lacken. Och då ser det ut nästan som repor fast det är små sprickor. Belyser det så ser det nästan ut som, det ser inte ut som polerrepor men nästan. Och då är det krackelerat och då är det oftast genom hela lacken så då kan man liksom inte få bort det helt enkelt. Så då får man kompromissa lite grann. Sen ska vi inte glömma att prata lite om vår polermaskin också. För den här är vår nya DA15V2. Den är typ den starkaste polermaskinen. Den har 1000 watt men alltså den är fruktansvärt stark. Du kan typ väga 150 kilo och typ sätta det på maskinen så kommer den fortfarande inte sacka. Och den är också väldigt, väldigt vibrationsfri. Den är väldigt tyst, den är väldigt trevlig på alla sätt och vis. Tål och tyn och skiten nu. Det börjar komma ut lite omdömen och så på nätet nu också som ni kan läsa. Men det är i alla fall, jag har testat många polermaskiner av alla sorter och den här är speciell. Supertrevlig, verkligen. Krom, det är ju ganska lurigt för att på en sån här bilspelare då kan du köra polermedel, du kan göra lite vad du vill för att den är ändå skabbig och sunkig. Men om du har en ny kromad sån här till exempel, använder du då ett metallpolish med slipmedel i, då repar du kromet. Därför har vi den här Chrome Polish. Den är ju alltså, oj jäklar, nu har det varit lite overdose här. Men den är helt fri från slipmedel. Men den löser ju alltså oxid, rostporer, allt egentligen smuts jäkligt bra. Går det att köra både med maskin och för hand.
Den här har ju sett bättre dagar ser jag nu. Det var ju, man ser till och med att kopparen under lyser igenom. Det blir lite handpåläggning. Har man en liten polermaskin så kan man ju använda den också. Men det går bra att handgnugga så här. Jag tänker det. Bra, tack. Men det är i alla fall väldigt fint där bak. Bortsett från allt jävla bråte. Det ska vi visa sen också. Det ser hur fint vi har det på våra arbetsbänkar. Nej, men det är ju så att här är alla grejer som ska skruvas på Amazonen. Det är skärmkanter och det är cylinder till kopplingen och det är slavcylinder och det är ventilkåpa, det är gummilister, remmar, alla tänddelar, snobbringar och så vidare och så vidare. Så att det är lite stökigt här nu. Men vi ska i alla fall blanda färg. För att nu har vi kört av första steget liksom med ull, grovt. Då kan vi lägga i färg, riktigt tvåkomponentsfärg så att det hinner härda ordentligt. Men sen så, då hinner det härda som polerar vi nästa steg över så får man jämna ut det där lite grann och trolla bort så mycket som det går. Så. Nu har vi färgen här, hoppas vi att den stämmer överens någorlunda. Det är inte någon garanti. Jag skulle gissa på att den här är ganska mycket mörkare original än, alltså den här är lite urskinen. Det går ju då att blanda i lite vit färg också om man vill ljusa upp den. Men det är så här, inte så lätt som det låter. Så tar man en tredjedel härdare. Och det här är alltså en DG-färg, en blank färg, så vi slipper hålla på och dona med klarlack och så. Och den är lösningsmedelsbaserad så att den funkar riktigt bra. Så. Så ska vi röra om det här och sen har jag ingenting att röra om nu. Så nu behöver jag också sprita, jag får torka av med isopropanol eller surface prep innan vi fyller i. Så att det inte finns massa fett och polermedelsrester i. Ja, men här finns det ju tyvärr, som ni ser ytan börjar bli jäkligt fin. Men det finns ju tyvärr ganska rejäla skador som har uppkommit. Det är väl någon som har, jag vet inte vad de har gjort. Men då kan vi bygga lite, då målar man ganska tjockt så man bygger upp. Sen kommer lösningsmedlet försvinna och då sjunker ju färgen ner så att det kommer nog inte ligga tjockt i alla fall. Man kanske får lägga i flera gånger men då kan man polera på det där och liksom jämna ut det. Kanske inte trolla bort det helt men vi får ju se. Det kommer bli väldigt mycket finare i alla fall. Allting är ju bättre än liksom vita och grova repor. Och sen kan man göra, om man ska göra någon form av estimering här för er som funderar så kommer nog jag lägga ett par timmar på att lägga i skador på den här bilen. Som kan vara bra att veta. Så att det tar inte 10 minuter. Ja, då är det en ny dag och lite mindre energi tror jag. Vi har lite grann stött på patrull. Det är ganska stökigt att det går trögare. Vissa delar går skitbra, sidorna går bra. Så fort man börjar komma uppåt så är liksom UV-strålningen som har gjort så att det är mycket. Det är inte riktigt krackelerat. Ni kan ju, om du filmar nära här sen så kommer du se. Det blir jättefint. Men jag har fått våtslipa, jag har fått liksom krångla jättemycket. Jag höll på igår kväll så att jag är helt färdig typ. Men imorgon åker jag på semester en vecka. Sen då kommer jag hem på nästa torsdag. Och då är det alltså lördag spring meet. Jag hoppas och vi kommer jobba järnet för att få till det. Men det kommer bli sjukt svårt och det kommer också bli sjukt svårt att dokumentera alltihop. Det blir svinbra. Men vi tänkte att vi skulle göra en så här polering, alltså från matt och tråkig till färdigpolerad idag. Men det hinner vi inte. Det finns inte en chans. Så vi får liksom lämna lite grann i sticket nu, jag på säga. Göra en cliffhanger. Sen så är ju framskärmarna fullständigt värdelösa. Det är ju, man ser här när de har sprutat så det täcker inte ens. Så det, men här också är det liksom, utan att jag ens har polerat där så är det, det finns ingen färg. Så de här kommer vi kommer nog sätta dit listerna, putsa av så gott det går, men sen får vi måla om dem sen för att det här duger liksom inte. Sen är det också en färgskillnaden är relativt stor. Så att det är som sagt lite patrulligt. Motorrummet kommer bli superfint också. Där har vi liksom börjat plocka isär och fixa och måla upp och jag har ju som sagt nya ventilkåpa.
luftrenare och så vidare och så vidare. Allting blir skitbra, men det tar längre tid och jag måste ha lite första semestern på typ 20 år så att det blir spännande. Kommer få en hjärtinfarkt, tänker jag, någonting sånt där. Följ oss gärna. Det är ju, jag tror att vi kollade, då var det så här, vad var det? 70%. 70% är icke-prenumeranter som kollar. Det är nästan lite kränk. Så var en god YouTube-användare och prenumerera. Nej, men det är ju nice. Det är ju svin-nice. Det ger ju oss lite så här bekräftelse och vi känner så här, ja men fan, folk tycker det är intressant. Så jag hoppas ni gör det också.